Villagatan 3 i Stockholm. Per-Anders Tärning och Robert Lerbro levererar resultatet av flera tusen timmars arbete. Nu återstår bara slutmontering och allt är klart. Det efterlängtade resultatet är bara en halvtimme borta. Men låt oss ta det hela från början. Det här handlar om ett över 200 år gammalt, mycket sällsynt, självspelande flöjtur. Detta exemplar köptes i slutet av 1790-talet av grosshandlare Per Ennes. Det har sedan gått i arv för att 1917 följa med familjen Rättig vid deras flytt till Villagatan 3 i Stockholm. Där står det fortfarande kvar i familjens bostad som idag tillhör Kungliga Vitterhetsakademin. Det är byggt på 1700-talets senare hälft av en bildhuggare och orgelbyggare vid namn Per Strand. Det var redan då en raritet som det var få förunnat att äga. Den här magnifika pjäsens moderna historia börjar för ett par år sedan och det var lite av en tillfällighet. Jag är med något som heter Vitterhetsakademin. Där har vi middagar efter våra sammankomster. Och vanligtvis sitter jag i ett av de små rummen. Men den här gången så var det fullt där, så jag gick in i ett större rum och satt mig. Och det är egentligen ett rum för honoratiores, så att det var, där borde jag inte sitta. Och så fick jag då se vid sidan av mig att det låg en vals med piggar på, och där stod det Naumann Gustav Vasa. Visste du vad det var för någonting du såg? Ja, jag förstod att det här var den första nationaloperan vi hade av en tonsättare som hette Naumann och som skrev det här under ledning av Gustav den tredje. Men visste du vad man skulle använda valsen till? Ja, det gjorde jag. För det stod det också en klocka vid sidan av där jag visste att där skulle man sätta in det där. Och där skulle det finnas ett verk och där skulle det finnas en liten orgel. Och så skulle det här kunna låta. Automatiskt? Ja, just det, precis. Ja. Och då bestämde du dig för att då köper jag valsen och klockan. Nej, det var så här att jag är med, är ju pensionär, men jag får vara med något som heter GoArt, en institution där man forskar i orglar. Så jag frågade killarna där, vad säger ni om det här? Och då sa de, ja men den där måste vi ju restaurera. Och då gick jag till sekreteraren och frågade, vad säger du, ska vi ta och restaurera instrumentet? Absolut, sa han. Och så satt processen igång. Under ledning av Johan Norrback åtog sig orgelforskarna på Go Art vid Göteborgs universitet att rekonstruera det över 200 år gamla flöjturet. Något som skulle visa sig vara mycket mer omfattande än någon hade tänkt sig. Jan Ling hade aldrig öppnat den vackra klockan och tittat inuti den. Det gjorde istället orgelforskarna, som genast insåg att här fanns svårigheter. Det var väl Per Anders som nog den första som insåg det när han... Man brukar ju berätta att han tittade in i flöjturet och sen sa han åt Jan då att... Men hur har du tänkt det här? Det är ju tomt. Så jag tror att han fick nog den första tanken att oj, det här var större än bara reparera. Men... Vi brukar ju inte tänka liksom så att det är det som är problemet. Alltså att det är ett stort problem, ett oöverkomligt problem. Utan det som nog var viktigt var i det här fallet var att det fanns flera kompetenser. Vi på Orgelcentret gav att vi hade ju inte den mekaniska kompetensen. Så man får ju hålla sig borta från sånt man inte kan. Men i och med att Per Anders hade bekantat som var fin mekaniker, då ser man att ja, det går. Per Anders är Per Anders Tärning, skicklig instrumentbyggare som ofta anlitas av GoArt för att bygga och restaurera historiska klaverinstrument. Han kopplades omedelbart in på projektet eftersom man räknade med att han hade de kunskaper som skulle krävas. Men Per Anders hade sina tvivel. Alltså det är alltså pipor, väderlåda, bälgar. Det är inga problem, det kan jag fixa, men det mekaniska, det vet jag 17. Kommer jag tänka på min kompis Robert Lerbo, han bodde ju nere i Tollre idag. Vilka har varit de största svårigheterna?
du har stött på? Allra största var att, alltså man tittar på den här rullen med massa piggar, så den måste ju börja någonstans, så det är bara att ta ut det. Men det är bara en rulle med massa piggar. Man ser ju inte var det börjar och var det slutar någonstans. Och hur mycket den ska flytta sig i sidled. För flyttar den sig 6 varv och 10 fel på varv, så blir det mycket slutet vad du spårar ur. Så att det måste ju vara exakt rätt. Ja. Och de här lyftarna är ju inte mycket breda, stiften är ännu smalare, så att det måste funka. Ja, det var mycket som måste funka. Frågan var bara hur. Det föll på Per Anders och hans kompis Robert Lerbro att räkna ut detta. Och så gott som allt skulle nytillverkas. Robert ansvarade för mekaniken och Per Anders för själva orgeldelen. Ingen av dem var helt främmande inför en sån här uppgift. Båda hade byggt åtskilliga instrument tidigare. Per Anders bygger bland annat det sällsynta instrumentet klavikord, och Robert har producerat väljudande positiv som har en del gemensamt med flöjturet. Men det här var ändå något helt annat. Utan ritningar skulle de tvingas nytillverka varenda komponent i det komplicerade maskineriet och få det att fungera och låta som det lät för över 200 år sedan. Det fick jag göra en simulator med hjälp av 3 stegmotorer och en dator. Som har satt upp den här valsen i en ställning där, och så kunde jag köra runt den och se och prova olika. För att när man tittar på valsen så ser man ju bara de här spikarna och trådarna som sitter där, och man kan ju inte ana sig fram till hur detta ska vara då, utan det får man prova. Men du hade alltså ingen förelaga här där du kunde direkt kopiera bara? Nej, det är inte alls. Flöjturets inre består, förutom själva uret, i huvudsak av 3 komplexa konstruktioner. Den ena delen är snarlik ett schweiziskt urverk och har ungefär lika många rörliga detaljer i metall. Denna sektion är instrumentets motor och växellåda som ska föra över kraften från det 40 kilo tunga lodet i klockan till nästa sektion, som består av en roterande axel på vilken de bevarade musikbärande stiftvalsarna apteras, samt läsare som läser av valsarna. Alla metalldelar var i originalet tillverkade i mässing, och följaktligen valde Robert också mässing för kugghjul och andra detaljer. Men de nya kugghjulen slets ner väldigt snabbt. Vad berodde det på, var frågan. Var 1700-talets mässing hårdare än dagens? Nej, jag skulle tro att hårdheten kanske var samma, men jag skulle tro att det fanns lite mer kanske föroreningar. Det kanske fanns mer bly i mässingen på den tiden som smorde bättre. Så därför har det varit lite bekymmer med just hårdheten och smörjningen av kuggarna. Och det får inte vara någon smörja på dem här, för att det är ju, då kommer ju smutsen att sätta stopp för verket sen då efter ett tag där, så att det ska vara torrt och smörjningen ska vara i materialet då. Till sist hittade Robert en lösning på det här problemet och kunde tillverka de slutliga delarna. Här handlade det om precision med toleranser på bråkdelar av en millimeter. Ja, vi pratar ju om delar av hundradelar, alltså tusendelar pratar vi om i vissa fall. Har du någon susning om hur man kunde åstadkomma det på 1700-talet? Ja, jag skulle ju tro att det var, man provade sig fram. Man hade tolkar och prova sig fram på olika sätt då. Och så till slut så, och slipa in saker, mycket man filar mycket på den tiden. Det fanns ju inga fräsmaskiner på det sätt som finns idag, utan allt var ju filat fram egentligen. Parallellt med Robert arbetade Per Anders, som var experten på den ljudalstrande delen, det vill säga den lilla orgeln i flöjturet med luftbälg, luftkanaler, läsare, ventiler och 68 pipor i trä. Också här handlade det om ett noggrant precisionsarbete. På Goart fanns Monetaka Yokota, som sedan tidig ungdom arbetat med historiska europeiska orglar och bland annat lett stora rekonstruktionsprojekt av gigantiska tyska 1700-talsorglar. Monetakas huvuduppgift blev att designa, stämma och intonera flöjturets orgelpipor efter förebild från de pipor som fanns bevarade, vilket var en tredjedel av hela uppsättningen. Piporna ska inte bara ge ifrån sig rätt ton på det exakta svängningstalet.
De måste också ha rätt klangfärg och rätt attack för att låta som originalpiporna. There are so many parameters that we can change. So it is quite tricky. And I just discovered, I didn't know, probably Per Anders and Robert knew, but there are many small adjustments that you can do on the action and so on. So independent from the tempo, that the articulation, the crispness of the note can be could be adjusted. That's what I knew today. But until I put the barrel in and then listen to the music and set the tempo in a certain way, otherwise we cannot judge how crisp that note has to be and so on. So the music has to be not like la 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 la, but ta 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 in a certain music, and that was done with very subtle adjustment of this lever button here. There are many different aspects that we have to consider. So this is a kind of different from that. The actual music that to play with on the keyboard or in the instrument or to dance with, but this is really sort of a personal entertainment sort of machine which may not represent the realistic music, so to say. Då vet vi ju om det ska vara närmare Sis eller Nasse. De är ju tillräckligt långt ifrån varandra för att vi ska kunna. När den musikbärande över 200 år gamla valsen för första gången sattes in i flöjturet var det naturligtvis spännande att se om alla beräkningar hade fungerat. Varje stift och metalltrådsbrygga på valsens yta motsvarar en ton, och för att instrumentet ska ge ifrån sig just den tonen måste valsens rotation, sidledsförflyttning och mekanismerna som läser av valsen vara rätt beräknade på hundradelen av en millimeter. Det här är ju det viktigaste för oss, alltså att man kan spela på dem. Han har ingen aning. Han har ingen aning annars om vad det säger om man bara får titta på dem. Efter några tusen timmars arbete och ett brinnande engagemang ifrån denna grupp hängivna män var nu det strandska flöjturet färdigt att återinvigas. Men det fanns stunder då Jan Ling hade sina tvivel. Det fanns två möjligheter. Succé eller katastrof. Och katastrofen var nära flera gånger. Vem hade ett flöjtur på 1700- och 1800-talen? Vem kunde lyssna till tonerna från detta märkliga instrument? Det var de rika, högre ståndsmiljön. De var dyra. Och det finns privilegieansökningar, alltså när man skulle anhålla om att få bygga olika saker så måste man ha tillstånd att göra det. Det var ordning och reda. Och det finns avslag på privilegieansökningar där det nämns att det är inte många som köper det här. Ytterst få högre ståndsmiljön. Och möjligen också att det då är att något av dem fanns på Kungliga slottet. Det finns kanske indikationer på det. Särskilt då i och med att det finns en ritning av Marelier från slutet av 1700-talet där det finns ett flöjtur på en ritning. Och det flöjturet de facto råkar nu stå på Stadsmuseet Göteborg. Men varför var det värt all möda och allt besvär att ställa i ordning detta flöjtur? Det här är ju en möjlighet att komma tillbaks till en äldre tid. Det är nästan... Ja, man kan säga att kunna komma tillbaks till ett ljud som det har varit tidigare är ju något så fantastiskt, för att ljud är ju sånt som ger tidsdimension, kanske mer än något annat. Och därför så kändes det här ju som fantastiskt, men också inte minst därför att kunna komma tillbaks till 1700-talet instrumenttekniskt och mekaniskt. Att kunna förstå de människor som har gjort det här och hur... Med de verktygen de hade på den tiden. Här har ju killarna haft det absolut mest fantastiska verktygsuppsättningen man kan tänka sig. Ja? Och ändå har det varit svårt. Och då måste man ha en sån respekt för de här hantverkarna och instrumentmakarna på 1700-talet. Flöjturet visar tydligt att man i allt väsentligt tänkte musik likadant på 1700-talet som man gör idag.
Ytan på de cylindrar som innehåller musiken har slående likheter med ett sequencerprogram för datorer som dagens kompositörer använder sig av. Ja, det där plockade Johan fram direkt. Han såg ju direkt att det var exakt på samma sätt som hans son som var 8 eller 9 år höll på med musik. Och det är klart att det har konstruktionsmässigt har samband. Det är ingen tvekan om det. Det är ett sätt att tänka, att förvandla, ska vi säga, det ljudande till ett annat material. Man kan säga att det är en parallellitet till att man för över det här till noter, va? Och så ett nytt medium. Men ifrån det mediet sen att få det till en vals och få den valsen att fungera så den återger ljudet igen, det är en oerhörd process egentligen. Det är den processen som en dator gör idag med samma information egentligen. Exakt, ja. Flöjturet är intressant av musikhistoriska skäl. Det är inte bara ur teknisk och mekanisk synvinkel. Johan Norrback har med hjälp av det här projektet fått historiska exempel på hur man hade ett friare förhållningssätt till musikverket än man har idag. För mig var det här otroligt inspirerande och att man fick en blick in i från teorin faktiskt tillämpningen. Och det har gjort mig väldigt inspirerad att gå vidare med det här. Och det, jag kan inte säga att jag inte kände till det, men det blev på ett annat sätt när man handgripligen och via örat hör att ja, det var så. Och att man kan föra ett steg vidare och säga så här gjorde de. Han förlängde lite för det behövdes, för stiftvalsen gick på 3:40 och det var lite för kort annars. Så han tog lite repriser här och där. Som en följd av att Jan Ling inte inledningsvis upptäckt att klockfodralet var tomt så fick man liksom börja om på ruta 1. Och det var nog ingen i arbetsgruppen som från början insåg hur omfattande det här projektet skulle bli. Nej, absolut inte. Det kunde man inte göra, för det är ett jobb som inte är gjort på 200 år i Sverige. Så att vi fattar liksom inte hur komplext det var. Men det har ju varit en fantastisk resa hela vägen, från början till slut. En fantastisk resa, ja. Och en del pengar har det förstås kostat. Hur mycket var det väl ingen, inte ens Vitterhetsakademin, som riktigt var på det klara med när det hela drog igång. Det gick ju pö om pö, ska vi säga. Så i akademin så fick vi begära mera medel ständigt. Och i början så sa vi det lite leende så här, flöjturet kommer. Men nu är vi ju stolta över det. Att det har kunnat bli ett projekt som inte är bara för akademin, inte bara för Sverige. Utan att det har blivit ringa på vattnet, internationellt intressant också. Så att vi är stolta. Vilka värden ser du i det här flöjturet när det är ute och färdigt? Ja, men allt vi har lärt oss. Och att vi får njuta av musiken förstås. Men allt vad vi har lärt oss, kulturen runt omkring. Och att det finns några ställen i Europa så finns det här. Och här har vi ett hos oss. Det är för oss fantastiskt.